Vad kommer att spana? Här är han. Ja, ja. Ja. Okej, ja. Har den. Jag distraherar honom. Ja. Ja, ta dem. Du kan ta båda, du kan ta båda. En gladiator. Ta first person, ta den. Okej, tank är borta, tank är borta. Hon kommer boosta, hon kommer boosta. Nej, jag kommer ut därifrån. Ah, okej, okay, okej. Okay. Ja, ja, ja. Jag är död igen. Barrels, här barrels. Okej. Okay. Kyckling, kyckling. Nu kan du döda dem snabbare. Ja, men boost, du har tre boost, du har tre boost. Du kan dona, ja, om du donat så kan jag hålla dem. Ja, jag håller dem. Jag har läxiga bollar. Jag är seg. Fan. Max ammo nere, max ammo nere. 6 o'clock, 6 o'clock. Jag tar. En, vi dör av hon är snart här. Hon är som är röd. Jag kommer där. Kanske. Så många bananabomb som man gör. Kom igen. Jag är död. Nice, en död. Jag håller. Nej, han hoppar. Fan. Såg där, ta dem. Här. Akta raketen. Okej, ja. Spräng över Megaton, eller jag kan springa över. Donator, då donator. Ah, first person, nice. Hon är död. Nej, så nära. Ta den andra, first person, ta den andra. Men vi är klara där. Hon är där, finish henne. Nice. GG. Resume. Ja, bra jobbat. GG. Nice. Det där var himla kul. Det där var så himla kul, du vet. Ja. Om jag ens får det. Ja, låt mig ta det. Så. Jag vill titta på cutscenet, så skippa inte det. Ja, okej. Okay. Let's go!
did it, guys. Round 128 complete. Two players. Let's two Mamabacks defeated. Let's go. Back on the island. 3.0 zombies now. Ja, det var jätteroligt. Ja.